Ett extra mål! 1-0! Gandersson, Danielsson står framför mål. Peta loss pucken och det är stolpen av Bokvist. Väldigt följande spel i den här matchen efter Moras inledning, tycker jag. Christo söker sig in i en perfekt skottvinkel och hittar skottet som ger retur och 1-1. Johnston uppe från blå linje. Det har fungerat tidigare i matchen. Här kommer skottet. Mål! Oh, vilket skott! Det där var en lördagsmål! Bra spelat. Nilsson. Åh, vilken passning! Vänstern igen! Räddar! Engstrand är i zonen. Vilka chanser! Ja, det är ju så bra spelat av Brynäs att ta sig till de här lägena. Inte bara en gång, utan den här passningen till Kjellman är det som kommer runt och får gånger två. Och så den här utmärkta passningen. Ja, till friläge. Är Kjellman i? Nej, det var det inte. Nej, Ludvig Nilsson den här gången. Ja. Bailey. Oh, han prickar ramen! Han prickar ramen! Lundgren. Gandersson knäpper iväg skott högt upp i plattan. Och Andersen! Titta, här kommer ju! Det är kvitteringen! Och det är Rodin som slår in en backhand efter en dubbelräddning av Engstrand. Det är kvitterat. Brynäs är med i matchen igen. Nilsson har det där riktigt bra. Kjellman. Åh, vilken räddning! Och på Jensens närskott. Vad gör han? Liggande i luften, en spagat! Det där gör man inte om en lördagkväll. 2-3-1 läge för Mora som kan gå för ett avgörande. Släpper pucken till Leganés och skjuter och det är avgör! Kul på jobbet idag så att säga. Nej men nu, samtidigt trist att släppa in en kvittering där med, jag vet inte vad det är, 3-5 minuter kvar. Tycker vi krigar på bra och har hyfsat koll på dem i tredje här. Sen så får jag stå och hacka och slå lite framför och lyckas peta in den där Rodin. Så det var, surt, men samtidigt så skön vinst. Kanske inte var helt välförtjänt idag, men det var skönt att studsa tillbaka från Djurgårdsmatchen sista.